Ja, hallo, det er Bjarte. Tjena, tjena, tjena for helvete. Sudd Abrahamsson från Norsk Faktorama AS. Talar jag med Bjarte Kjøstheimsson denna sköna formiddagen. Ja. Hör grabben, eller Bjarte som de elaka tjuren kallar dig. Har du några minuter till att svara på någon jävla fuckings frågor? Ja, du, jag har kanske ett minut till rådighet max då. Nu blev jag så himla glad, Bjarte. Jag blev så himla glad. Jag nästan glömde den där jävla gatprostituerade horan jag pökade i morse som hade en snopp och en störelse med en magnumflaska sockerrycka. Herregud vad jag ångrar. Ja, det var gott att höra. Du, vad kan jag hjälpa dig med, Sudde? Ja, farsan. Två sekunder. Åh, hej magistern. Här kom jag på vad jag käkade till middag igår. Åh, fy fan. Luktar det i huvud taget ägg, ägg, ägg och en flaska Jim Beam. Ska vi se. Fråga, fråga, fråga. Ja, då. Du, nu var vi klara. Ja, du, fint du. Jag är klar, ägg. Jag heter alltså Sudd Abrahamsson. Jag har några frågor om forskjelliga produkter och tjänster och skit. Allra först, Kjøstheimsson. Vilka forskjelliga posteier har du hört talas om? Posteier? Leverpostei? Ja. Kyllingpostei? Ja. Ja, så är det inte något som heter Bostonpostei också? Jo, då. Bostonpostei. Jättebra, Kjøstheim. Flera? Nej, där kommer jag inte på flera ägg. Ja, kom igen nu, gamla pruttskalla. Nämna flera posteier nu. Nej, jag kommer inte på flera. Ach, ja, hallå, du, jag kommer inte på flera. Var nog inte så himla trång i arslet. Tre fuckings posteier. Detta må jag rapportera till min supervisor. Björn Thomas! Ja, men du tränger mig inte... Jag skojar med den lilla gumman. Mellan oss så är en långt tveksam anusmarsch i vilka posteier du har talat om, okej? Okay? Okej, okay, ja, bra. Har du talat om ovnsbakt leverpostej, Bjarte? Ja. Vitlöksposteier? Ja. Kyllingpostej? Jo, jag har det. Ja, men då var du inte en sån jävla idiot ändå, Bjarte. Hör du, vilka medikamenter mot psoriasis känner du till? Nej, egentligen inte så många. Jävlar. Ja, du beklagar. Jag är urax kanske. Ja, fan, jag provat det här. Det funkar inte. Jag har en skin condition, ser du. Jag flassar så mycket hudrester att min tallrik med cornflakes aldrig blir tom när jag käkar frukost, om du förstår. Asch, asch. Ja, käften på det. Ja, men du, det, man kan ju inte sitta här och fortälla om att du spiser dina egna hudrester utan att det kan få lov att reagera. Ja, men så låt oss bli färdiga med den här reserven där, för helvete. Mm. Gilde ska snart producera en ny typ av postej där de tar lever och invålar av häst och mixar det tillsammans med kryddor och en himla många andra ingredienser. Produkten ska vara ett billigt alternativ till den traditionella leverpostejen och ska heta galopppostej. Nej, fy då. Ja, lyssna fan! Galopppostejen, vi kostar 20-30% mindre än vanlig leverpostej. Och på en skala från 1 till 10 där 1 betyder svärt lite sannsynligt och 10 betyder svärt jävla himla mycket sannsynligt. Vår sannsynligt är det att vi provar den ju galopppostejen till Gildebjärten. En. Ja, men då sätter jag 4. Nej, du exa en. Men herregud, du måste ju prova hästfanskapet för att bestämma dig, Bjarte. Oh, grejt. Ja, då sätter jag 6. Jag kan inte sätta 6. Tack för att du var med i marknadsundersökningen, det var det jag tänkte. Åh, god helg.